Nokia 8 som lanserades förra året var en riktigt imponerande mobil, men den kanske inte var så inspirerande designmässigt. Nu har alltså Nokia släppt Nokia 8 Sirocco. Här pratar vi alltså en rostfria stålkanter, böjd skärm med så här edge-upplevelse och en riktigt grym premiumkänsla att hålla i så här. Tekniskt sett så är den ungefär samma som förut. Det är Snapdragon 835 i den, det är 6 GB minne och en 5,5-tumsskärm, alltså inte en nytt 18:9-format. Men läcker att kolla på, grymt skön att hålla i och känns verkligen extremt lyxig. Som alla andra Nokia-mobiler från och med nu kommer den alltså köra Android One, vilket innebär att den får nya Android-uppdateringar extremt snabbt. Den kommer till Sverige i april och kostar 749 euro.